What do we have here outside? Grand Hotel. A nice surprise. Tjena! Läget? Ja, det var bra. Jag måste ju filma och kasta upp det på YouTube fortast möjligt. Liksom. Ja, det får du klart göra. Men vilken surprise. Jag fick så här, 5 missade samtal, så jag släpp allt och har, kom hit direkt. Så. Det var jag som ringde. Ja, just det. Jag förstår, ja. Tjena du! Jag är pinnat. Får du vara först? Exakt. Jag tänkte att man ska öppna den. Ja, det var det. Jag brukar öppna för att vara lite snäll mot det till vården. Ja, men tack, tack. Ignorera det vita. Ja, just det. Transportfilmen. Men det förstår mig skyldig. Men den är ju sprillans. Det är 101 där. Ja, det är det. Så det kan inte vara så mycket. Jobba med dem. Det är till en kund, men jag kan inte berätta vem det är. Är det en kund?